Okej, okay, nu har vi, eller Emily tänkte, och hon bara säger, ah, såklart. Det gör vi inte det i gallerian. För att när jag skulle försöka ta mig dit så gick det inte. Eller, såklart det inte går, för det står så här, det är så här en gubbes hus. Bara säger, det måste gå av hästen för att kunna komma in här. Ja, så... Du åker till vaskmästaren i gallerian. Det borde inte stå jordbären, det borde stå gallerian. Ja. Alltså min lilla alltså syster grejen är typ arg. Att bussen inte kommer. Ja. Bussen, kom du. Ja, bussen, kom upp. Nej, hur ska man komma? Kommer. Du kommer nu. Och faller i taxen, ja. När kommer den? Ha? Ja, nu kommer den. Eller det står att den kommer nu. Fly. Ja, där kommer den. Alltså det är så coolt att de har så här en buss. Så kan man liksom, nu får jag parkera bort hästen. Parkera! Alltså vissa säger ställa hästen. Vissa säger parkera hästen. Parkera låter mycket roligare tycker jag. Ja, jag måste parkera. Okej, nu mycket festligare. Ja, vi åker till... Du går på bussen och slår den ner. Efter en lång färd genom jord, jag kan ju handla inte läsa. Alalala. Här, vart ska man läsa? Ja! Okej, ja, du får läsa. God jul! God jul hit och god jul dit! Det räcker väl att säga att god jul en eller två gånger. Max! Man behöver väl inte dra ut på lidandet? Ser du inte vad julhandeln gör med mitt fina golv? Precis! Folk kommer hit och skräpar ner. Kom du ihåg att torka av fötterna innan du gick in? Du gjorde det. Bra. Bah! Fick jag bestämma skulle inte en enda kund få julhandla i den här gallerian. Då skulle det bli ordning på det här stället. Som det ser ut nu har jag ingen aning om hur jag hinner få upp juldekorationerna här. Då jag bara måste städa upp efter allt folk hela tiden. Att folk inte har något hyfs. De traskar runt som om de ägde stället. Du ser förresten inte ut som att du har så mycket att göra. Kila upp med dig till tredje våningen. Det ska stå en kartong med julpynt. Där har du allt som... Den har stått där nu i veckor. Och då jag aldrig hann nedta grönda på allt folk som smutsar ner på mitt fina gång. Sen så springer iväg och blablabla. Okej. Okay. Alltså. Så gud, det är så jobbigt att läsa. Man måste sitta på en ny röst hela tiden. Alltså det är så bra, för man kan stå och man kan gå. Alltså gud, jag åker. Har du sett, ibland kan man se så här ritat. Nej, catwalken borta. Jag vet, de stängde den. Det är så dåligt. Med Raptor, vilka dagar är han? Jag vet inte, han är skitbra. Alla tjejer bara säger, I love you, oh my god. Men det är den enda sångaren på Starship, så liksom, han är ju allas fan. Alltså han har ju så många fans. Men jag älskar den. Oh my god. Åh, här är en kartong. Alltså gud, hon borde ha du så... plockar upp lådan med julgran och återvänd med vaktmästaren. Till vaktmästaren med dem. Nu får du läsa, för jag... Men gud, nej, jag gick fel. Ja. En twice shy. Skynda. 1, 2, 3, sprinta. Okej, jag börjar läsa. Ah, gå inte på. Bra. Det gör mig på bättre humör bara att veta att det finns folk som är vett hyfs fortfarande. Såg du det där? Såg du hur de där ungdomarna klampade förbi med sina leriga skor? Bara, nu måste jag torka helt av golvet efter dem. Inget hyfs här inne. Vill du torka golvet? Hej, tror du att du kan komma in och ta mitt jobb? Va? Den enda som ska torka golvet här är jag.
Men absolut, om du vill arbeta så får du plocka upp det här krimsknappet så slipper jag det. Bra, du kan börja ta det senare. Se så iväg med dig. Okej. Okay. Fan. Vänta. Oj. Gud vad fint det blev. Juldekorationen är uppe, pratar med vaktmästaren. Gud vad fint det är i alla affärer. Jag tar allting. Okej, okay. Inte dum måste jag säga. Vadå, du tror väl inte att du är klar? Fnys, här finns jobb som räcker i en månad till. Fnys, dessa människor. Har du inget att göra? Det finns ju mer julklinterskram som ska upp. Här, ta de här och se till att de kommer upp på väggarna. Vart? Åh gud, vad fint! Gud, vad fint det blir! Alltså, it's being so pretty here! Oh my god, oh gud! Granen är inte så jättefin, men den var fin. Och tomtar! Vad gulligt! Ni såg vad jag såg. Och det är so cute. Like, so you die. Gud vad fint det blir. Ja. Hallå killar. Det blir fint det. Gillar du mig? För jag gillar dig. Juldekorationen är uppe. Prata med vakten. Gud vad fint det blir uppe på väggarna. Jag vet. Nu pratar inte för jag har inte satt upp en granen. Bra jobbat, det ser snyggt ut. Det finns mer julgranar som ska placeras ut. Oh my god! It's so pretty. Julbock. Julbock. Tomte! Tomte! Julbock. Det är någon som ringer mig. Men den här granen var faktiskt skitsnygg. Jag tycker faktiskt det.